to buy that car, you want to buy that house, sir, you want to buy that wife, you want to get it all, you can buy now, this will only best fucking deal. Sale! Booyah! Come on, sir, we don't have the time. Jag och Petter är ju telefonförsäljare i grunden. Och det finns en viss vinnarmentalitet i det som vi har tagit med oss in i våra egna karriärer. Ja, alltså marknadsföring ska ju leda till mer sälj. Mm. Så som jag brukar säga, kan man sälj, kan man marknadsföring. Har du tatuerat in det där? Mm. Har du några fler tatueringar? Ja, jag har en på min barndomsidol också, Tupac Shakur. Tupac Shakur? Vem? Det är väldigt kul att vara på marknadsföringen. Bella, du, hur många bor i Kina? Hur ska jag veta det? Bella, kom igen. 1,379 miljarder. Ah, tack. Men hörni, varför håller ni på med Kina för? Ni vet att ni ska fokusera på Sverige och den svenska marknaden, inte Kina. Men en kul grej, marknadsavdelningen vill att ni är med på nästa möte. Kom i tid. Why, oh why? Bernard är från Kina, va? Ja. Det är superkul att få vara på marknadsföringen. Jag och Petter har jobbat en del med det här så att vi kommer nog kunna bidra rätt mycket. Vi är målgruppen för Nlyman. Så att det känns som att det här är match made in heaven. Vad är det man vill ha när man ska marknadsföring? Virala klipp, baby girl. Virala klipp. Det har gjort tiotusentals virala klipp på internet. Och ja, men det kan vara liksom en liten gubbe som sitter i en låda och har mustasch kommer upp och säger såhär. Vi har stått för ganska stor. Eller äldre människor som är i sin fulla. Försöker se. Byxor och man står och pratar med sig själv. Man säger, jag fattar ingenting. Bara kommunikationen är helt så. Pratar med sig själv. Skrattar. Det är kul. Det är det som är grejen. Och så kan det vara liksom bättre om det är såhär. En old school där man go back to the roots. Där man säger, ah, det här är känslan. Relationen. Och det är nyckeln. Sit back and relax, baby girl. Den herre som har ett plommonstop kommer jag swisha $1,000,000. Bra! Bernal. Ja. Vad roligt. Vi smyger ut en stund. Bra. Ja, men fixar det här. Ja. Det här är alltså Tupac Shakur. Han var faktiskt en filantrop som var den som tog innebandyn till Indien. Lite som en gammal Macaulay Culkin. Tjena, Binard. Tja. Jag pratar med Sara. Vi skiter i marknadsföringen. Okay. Vi går vidare till inköp. Det är där ni ska vara. Mm. Ni ska få spana och rapportera nya trender. Ja, det är bra. Vi behöver nog inte spana så långt i så fall. Absolut inga inköp, utan bara spana och rapportera det som ni tycker är snyggt. Ja, men kul. Bra. Spana och rapportera. Vad tror du om mig? Petter, vill ha en halv banan? Är den skalad? Ja, sen i morse. Ja.